Nätverket CPN. Ja, det stämmer. Det var jag som vann tillgänglighetspriset. Jag heter Pia Hammargren. Min personliga bakgrund det är att jag kommer från Göteborg, vilket kan höras på dialekten ibland. Jag flyttade till Växjö för 1,5 år sedan. Min personliga erfarenhet är att jag sitter själv i rullstol sedan jag var 16 år. Så att dels har jag ganska mycket kunskap att ta av och sen har jag arbetslivserfarenhet inom området. Jag jobbar som projektledare inom nätverket SIP. Och nätverket SIP, vi jobbar med samhällsförändring i praktiken. Och det är som man säger, det är ett nätverk av flera olika föreningar. Och jag jobbar för någonting som heter Projektor. Och Projektor jobbar med projekt. Så därigenom jobbar jag som projektledare. Mitt främsta fokus har varit inom funktionsnedsättningsområdet. Och under 2009 så har jag hunnit med massa spännande grejer. Och bland annat så har jag gjort en distanskurs i samarbete med Grimslövs folkhögskola. Den heter Funktionsnedsättning i det nutida samhället. Och det är en helt nytänkande kurs. Och det har varit jättehäftigt. Vi har jobbat med omvärldsfokus och framtidsfokus inom kursen. Sen har jag jobbat med inspirationsföreläsare som har bjudit in till Palladium. Jag har jobbat med att ta fram olika rapporter inom digitala kommunikationsverktyg och funktionsnedsättning inom folkbildningen. Och sen har jag haft lite föreläsningar men även fortbildningskurser. Bland annat inom Google Docs och Google Kalender och så för personalen på Grimslöv. Så som du hör så har jag liksom massa grejer på gång. Och dels har jag gjort alla de här grejerna men sen så har jag massa på gång inför 2010. Nu så har jag någonting som heter inkubator och det var någonting som vi fick beviljat i dagarna. Det är ett jättestort arvsfondsprojekt som kommer att dra igång under nästa år. Och det som är unikt med inkubator det är att vi jobbar ihop med 3 olika myndigheter här i Växjö och 8 stycken olika handikappföreningar. Så att det är liksom ett samverkansprojekt inom funktionsnedsättningsområdet. Och inkubator, det betyder ju att det är en växtmiljö och vi kommer jobba mycket med inom funktionsnedsättningsområdet med personer som har en funktionsnedsättning om hur vi ska få dem att växa. Så att vi kommer jobba med fokus mot arbetsmarknad, utbildning, fritid och så vidare. Så att, Och vad innebär tillgänglighetspriset för dig? Ja, det är ju jättehäftigt. Dels så är det häftigt att Växjö kommun har tagit det initiativet. För det är långt ifrån alla kommuner som har det här priset. Så att det fokuseras inom området. Att man ger området ett fokus och ett medvetande hos alla andra i samhället. Liksom. Även om man inte har en funktionsnedsättning. Så personligen så betyder det jättemycket och jag är jättestolt och jag är jättesmickrad över priset. Speciellt eftersom jag fått priset efter Öppna kanalen så fick det förra året. För att jag beundrar ganska mycket Öppna kanalens arbete måste jag tillägga. För att de har gjort jättemycket inom funktionsnedsättningsområdet. Och det räcker med att kolla på deras programtablå för att se att de har massa på gång också inom de här frågorna. Och det är ett sätt att nå ut till allmänheten. Så att jag tycker det är häftigt att jag får ta över priset efter Öppna kanalen. Men personligen så kommer jag förvalta det här priset jätteväl och arbeta med de här frågorna under året som kommer. Först och främst så är det en jättestor ära att få det här priset. Sen så har jag fått en jättefin tavla utav en lokal konstnär här i Växjö kommun. En iransk konstnär, jättefin tavla. Men framförallt så är det liksom att jag får ett fokus på mitt arbete. Och det känns jätteskönt att få den bekräftelsen att det jag gör är viktigt.